När man liksom känner att man inte klarar av att jobba lika mycket som alla ens kompisar gör, så får man ju lite försämrat självförtroende. Det värsta stressen som jag har varit med om, det var när jag gick in i väggen. Jag har lärt mig många saker, så jag känner att det är kul. Jag heter Robba. Jag är 21 år. Jag bor i Trollhättan. Jag jobbade lokalvårdare. Jag jobbade på sjukhuset. Jag praktiserade där i akutmottagning. Det är jättesvårt om du har inte utbildning eller erfarenhet. Det är jättesvårt att man hittar jobb. Alltså det är kul för att jag fick erfarenhet och jag fick utbildning. Jag har haft det inte förut. Jag vet ingenting. Jag hade ingen aning. Den här kursen är en lokalvårdare. Men nu jag har erfarenhet och även jag fick utbildning. Ändå det roligaste för mig att jag kommer in den här kursen, så man måste bara få det. Jag heter Lia Harrison. Jag kommer ifrån Bollebygd. Jag arbetstränar och jag trivs väldigt, väldigt bra. Det värsta stressen som jag har varit med om, det var när jag gick in i väggen. Då hade jag så mycket krav på mig själv och du ska göra det, du ska göra det. Men då sa min kropp ifrån. Från mina nära och kära, de visste inte ens vem jag var längre. Och det gjorde ju liksom väldigt ont efteråt att få höra det. Det är väldigt tungt när man väl inte känner igen sig själv heller. Till slut så hamnade jag på psyket. Så den vägen vill jag aldrig gå längre, så jag har liksom vågat säga ifrån. Först så var jag på daglig verksamhet och så kände jag jag vill nog testa någonting annat. Och sen kontaktade jag AME i Bollebygd. Och sen fick jag lite hjälp och stöd därifrån. Och sen hjälpte Arbetsförmedlingen mig att söka en annan praktikplats. Och då var det här på Erikshjälpen. Stödet från kommunen tycker jag är väldigt bra. Men jag tycker att de är bra på sitt jobb. Det här Acting Class var ju någonting nytt för kommunen, Bollebygds kommun. Vad jag uppfattade det som i alla fall. Och då kände jag att men det här är någonting jag vill vara med på, för det här kan vara något intressant. Jag blir stressad ibland. Men sen när jag tänker på det här kurset som vi var med, de där tipsen, då liksom tänker jag efter, just vad var det de sa nu? Ja, och då gör jag de grejerna. Jag har ritat en liten gubbe här som heter Ernie. Och han berättar vilken färg det är också. Så man ska veta vad som är gammalt och nytt också. Så jag har ordnat och lagt dem i ordning och rensat ut det gamla och sådär. Jag var jätteglad. Jag fick höra att jag kom hit. Jag var mycket, mycket bättre och jag är glad att där jag står idag igen och har blivit starkare idag och vågat säga ifrån. Jag har en sambo som jag lever med idag. Han är verkligen den bästa människan jag känner. Alltså jag har inte sett någon mobbning här. Alla är välkomna.
allas olikheter är välkomna. Jag heter Tess och pluggar på Göteborgs folkhögskola. Läser kursen Café och hälsa. Det motsvarar årskurs 1 i gymnasiet. Härmed intygas att Tess har genomgått en grundläggande baristakurs. Sånt här får man lära sig om man går Café och hälsa. Det kommer att hjälpa när man söker jobb, om man söker jobb inom café eller så. Jag är supernöjd verkligen. Det här är första gången jag gör någonting, både pluggar och arbetar på heltid. Så flexibiliteten i liksom själva både lärarna, administrationen, rektorerna. Att det är just folkhögskola tror jag är liksom en stor del av det. Att alla är en del av liksom, vi är liksom ett team. Lärarna har i alla fall varit väldigt flexibla och öppna för förslag och idéer. Och tagit åt sig av ens tankar och åsikter. Och inte bara liksom skrivit ner det utan de har faktiskt gjort saker åt det. Det är väldigt mycket liksom gemenskap. Träffat folk här som liksom är livslånga vänner. Alltså jag ska vara ärlig, alltså det har varit vissa dagar som jag har mått superdåligt. Det har varit ett jättetufft år för många på grund av covid och annat. Men i höstas då förlorade jag min farmor som en bästa vän. Och det var ju alltså en sån otroligt stor liksom gåva. Men alltså jag hade sån tur att jag hade såna bra lärare som jag litade på. Som jag kunde prata med. Men det är väldigt fint att liksom mina mörkaste dagar där förra året så har jag fina minnen på grund av dem jag gick i klassen med mina klasskamrater och lärarna. Det är inte bra psykiskt när jag började. Jag har inte mått bra psykiskt på hela mitt liv. Jag har varit deprimerad, haft panikångest. Jag har varit utsatt för olika saker. Men jag har inte gett upp utan jag är här idag. Det är så surrealistiskt att jag faktiskt lyckades, för jag har aldrig trott på mig själv. När man liksom känner att man inte klarar av att jobba lika mycket som alla ens kompisar gör så får man ju lite försämrat självförtroende. Och det känns otroligt kul att äntligen kunna säga nu till alltså alla, bara familj och vänner, bara jag går heltid i skolan, har bra närvaro och att jag trivs.